Fyller du med, klarar du det? Gråsnack. Du brukar köra barfota som klarar det. Det är jag kanske kommer på fredag. En rödklädd. Det kan det vara efter någon. Det är bra, Peter! Med 12. Hej, Jesper! Peter! Hej! Det är ju Anders Toll och sen kommer Peter Fri och sen är det Per Johansson. Ja, det ska Per Johansson. Kom igen, Per. Det är vår gamla löpare från här med oss på... Jaha, är det? Okej. Okay. Jag tror att det är han som till det fria. Kom igen, Per! Jag ser vem som sköter det. Sen vet jag inte riktigt. Ja, kom igen nu, Peter! Per! Kom igen! Sättarna! Kom igen, Peter! Kom igen! Härligt! Härligt! Jag vet inte vad det är.